Ska vi fortsätta? 2249. En rättvinklig triangel har en katet som är 7 cm kortare än den andra kateten. En hypotenus som är 13. Bestäm triangels area. Rita figur, säger den också. Titta om vi kan rita figur då. Rättvinklig, så det skulle vara så här. Så, och säger jag att den där är rättvinklig då. Och då har vi en rättvinklig triangel här, en katet som är 7 cm kortare än den andra. Så om det här är x, och det måste vara x minus 7. Och den hypotenusen ska vara 13. Allting ska vara centimeter då. Så, skulle fortsätta, Anna, vi skulle bestämma arjen. Men arjen ser så här. Arja är lika med basen, alltså x. Det blir så här, x minus 7, dividerat med 2. Oj, förlåt. Förlåt av det. Och då har vi x upphöjt till 2 minus 7x. Dividerat med 2. Och då måste vi räkna x först då. Genom Pythagoras satser, för att det är rättvinklig triangel. Så man kan använda Pythagoras sats då. Pythagoras sats säger så här. X upphöjt till 2 plus x minus 7 upphöjt till 2 är lika med 13 upphöjt till 2. Alltså summan av två kateterna, kvadrater av två kateterna, är lika med kvadraten av hypotenusan. Om vi utvecklar den här då, så får vi x upphöjt till 2 plus, och den här är en kvadrat, så det är en kvadreringsregel, så x upphöjt till 2 minus 2 multiplicerat med 7 multiplicerat med x plus 7 i kvadrat, det är 49. Är lika med 13 i kvadrat, det är 169. Och man har jobbat med dem många gånger. Och sen vi har 2. X upphöjt till 2. Sen har vi negativ 14. X. Sen om vi tar minus 49 där. Så har vi minus 49. Då har vi kanske det är bättre att vi istället minus 169 då. Därför det kommer att göra 0 ändå. Så negativ 169. Negativ 169. Så har vi minus 120. Är lika med 0 då. Om vi vill använda PQ-formel, som vi ska dividera hela den här med 2. Därför att vi har 2 där, så att den försvinner, så har vi x upphöjt till 2. Minus 7x. Minus 60. Är lika med 0. Då har vi P. Kanske jag kan skriva. Då har vi P. Skriva någon annan penna där. Då har vi P. Är lika med vad p, negativ 7. Och sen q, är lika med negativ 60. Och då kan vi använda den här nu då. PQ-formel. Jag ska skriva här på sidan här. Har vi? Nej, inte där. Därför vi kommer att använda när vi ska bestämma triangels area. Här skriver jag x upp, är lika med negativ. Och sen vi har negativ 7 dividerat med 2 plus minus roten ur 7 i kvadrat, negativ, förlåt, minus negativ 60. Så har vi 3,5 plus minus roten ur. Kanske jag kan göra den här. 49
Fjärdedelar minus 60. I plus 60. Det finns osynlig där, så gånger 4, gånger 4. Så har jag 3,5 plus minus roten ur 289. 240 plus 49 fjärdedelar och lika med. Jag tar min räknare då. Okej, så 3,5 plus roten ur 289 dividerat med 4, så har vi 12. Så vårt x är 12 centimeter. Vi går tillbaka här nu då. Så att den här är 12, den där är 12. Kan du använda, eller ni vill använda den, så det går bra också. Men jag ska använda det första. Så area nu är lika med 12. Multiplicera med 12 minus 7. Dividera med 2. Så har jag 12 multiplicera med 5. Alltså 12 minus 7 är 5. Dividera med 2. Så har jag. Ni kan välja att multiplicera en 60 dividerat med 2 är 30. Eller 12 dividerat med 2 är 6 gånger 5 är 30. Vilket som så kommer det till 30 kvadratcentimeter, som är area.